Så varmt, varmt välkommen till Sälj och entreprenörspodden med mig, Michella Porter Och idag, den 21 augusti, kan ni fatta hur fort tiden går, så ska vi snacka om en kul grej. Amerikanska paradoxer på en svensk marknad. Eh, vad innebär det här egentligen? Det ska vi snacka om lite idag. Jag kommer att köra på ungefär en kvart. Och eh, glöm inte, prenumerera på podden om du inte har gjort det. Nu till hösten också så kommer det ju ganska grymma intervjuer kan jag säga. Så det här vill du verkligen vara del av det här communityt. Och till alla er som prenumererar och eh, har gett en massa fina stjärnor och så vidare. Super, super tack. En, eh, ja, det värmer det här eh, hjärtat. Så, så ni vet det, det, är inte, det går inte förbi så att säga. Yes, nu kör vi. Så amerikanska paradoxer på en svensk marknad. Vad innebär det här egentligen? Jo, det är ju så att eh, många gånger när vi startar ett eget företag eller vi ska ge oss ut i businessvärlden så bland det första vi gör nu då, då, det är ju att vi kastar oss ut i de olika ja, men, eh, Adlibris och Amazon och, och allt vad det heter och börjar leta efter böcker, ljudböcker, vi förkovrar oss, vi vill ha tips och råd, vi vill vara on the edge. Och Det vanligaste självklart då, det är ju att vi tittar över Atlanten och så ser vi vad gör de där borta egentligen, förutom att äta massa mat och, och busa. Eh, <laughs> jag vet inte varför jag fick det. Eh, men, och, och Då är det ju så att det finns ju en, hur mycket som helst egentligen. Alltså många, just det här med säljmarknad, vi har de där namnen som florerar, det har varit allt från sig Sigler, som var en av de här första pionjärerna då, då. Eh, som började prata om försäljning till exempel och mindset och de här bitarna eh, till eh, självklart eh, Brian Tracy som eh, är väl en av de mest kända i världen idag. De, de här två skulle jag säga är väl de två mest kända som startade hela den här resan tillsammans med Napoleon Hill och alla de som började prata väldigt mycket personlig utveckling. Men i den eran så kom det även lite människor som hade lyckats enormt inom försäljning. Och sen löver det här då i, i litteratur så vi kunde ta del av deras tips och råd och så vidare. Mycket av det de delade är ju liksom tidslöst. Och har du inte stött på till exempel Sig Sigler och det där. De, de pratar lite roligt, det är lite speciellt, men det är otroligt mycket värde i deras tips och råd. Så Det kan jag verkligen eh, passa på att tipsa om. Sen eh, i takt med sociala medier självklart då, och media överlag så har ju den här marknaden fullständigt exploderat. Och Det finns hur mycket som helst. Allt ifrån Trish Bertuzzi, liksom superframgångsrika eh, kvinnor Eh, in, in, på marknaden också till eh, ja, men de vanliga man hör ofta nu idag, då, som Grant Cardone och Jordan Belfort och allt det där. Och jag får ofta frågan, vad tycker jag, vad är min åsikt och så vidare. Eh, och jag, är, jag är väl ganska blandad generellt, då då, nu när man snart närmar sig 40 och eh, inte lika imponerad kanske längre av Amen, eh, flashiga saker och, och, och bilar som brummar jättehögt. Utan eh, blir mer imponerad av amen, hur bra tar du hand om din familj, hur, hur mycket tid får du över till dina barn samtidigt som du lyckas med din karriär. För mig är det de som jag mest inspireras av. Det är de som kan, som kan kombinera ett eh, rikt liv med, med nära och kära, ta hand om sig själva och göra en häftig karriär. De vill jag höra. Hur, hur gör du och, och hur kan jag göra som du då? Men tillbaka till det här. Eh, och tittar vi på deras processer överlag då, då, så idag, om man tittar man på en amerikansk process i ett nötskal då, då okej? Okay? Det, det, det här går ju att nöda jättemycket. Det finns som sagt otroligt mycket eh, böcker och ljudböcker. Och vill du ha, jag bara säger det nu, vill du ha mina, Liksom, ja, min skärmdump mer eller mindre på böcker om marketing, sales, business och så vidare. Så hör av dig till mig här på Linkan så kan jag mer än gärna dela det. För man behöver ha en ganska bred palett idag. Men de amerikanska processerna ofta bygger ju på just det här med att vi pushar, den är, den är väldigt mer rakt på sak. Man, man pekar med hela handen och och det, det, det är en hel del logik också för den delen. Um, och summerat då, då så skulle jag vilja säga att innan de amerikanska modellerna började ta hänsyn till NLP och storytelling och allt det där så var det extremt mycket det här liksom. Ja men, hundra nej är liksom, du, du, du ska, du ska, ja ah, det är volym helt enkelt. Och det var... Minus i det då skulle jag säga att det blir väldigt krängigt. Det blir väldigt opersonligt. Eh, det är inte relationsbaserat många gånger utifrån det perspektivet. Då då, vilket gör att det kan bli väldigt, väldigt fel om man hoppar in i det. Och Jag skulle nog säga, dra det så långt, att det är ju den amerikanska eh, säljmodellen eller affärsmodellen som har format väldigt mycket av den svenska upp till, ja, fram till kanske tio år sedan, eh, säljmodellen då. då. Eh, det finns fortfarande väldigt mycket vad ska man säga, call centers och så vidare som följer det. Och jag lägger ingen värdering i det. Jag jobbar ju inte så mycket med det längre själv. Det är ingenting som tilltalar mig. Men, men, eh, men just det här med volymförsäljningen, då då, det kommer ju väldigt mycket därifrån. Eh, det ska gå fort och eh, move on to next när det är klart. Då då. Fördelen med det då, då, det är ju att det blir... Då, dels så är det ju väldigt mycket bra strategier idag som man kan hitta. Vill man ligga i framkant så går det, ju, så går det ju att hitta lite bra, vad ska man säga, bra tips och råd. Människor däröver, de ligger ju ofta fem år före när det kommer till social selling-strategier, när det kommer till mycket sånt idag. Eh, därför tycker jag att man absolut ska göra sin egna research och hitta någonting som tilltalar. Eh, så det är bra. Det är proaktivt och det är innovativt. Och, och man kan få väldigt mycket inspiration och, och plocka russinen ur kakan där. Så det tycker jag är plus då, då. Men man får akta sig om man ska börja eh, råkopiera. Då, för det är väldigt, väldigt lätt att hamna fel. Eh, Tittar man på den svenska modellen då, då så eh, ser vi ju att varför då det är självklara varför det inte fungerar är ju för att den svenska modellen den är ju extremt relationsbaserad. Eh, lite mer, lite mindre beroende på var du befinner dig i landet. Det är stor skillnad att göra affär till exempel Göteborg, Stockholm. Eh, Göteborg. Stockholm, Malmö, Småland, Norrland. Det, det spelar liksom ingen roll vart du befinner dig. Du kommer att ha Relation i grund och botten kommer alltid vara det som trumfar. Den svenska modellen är också extremt förtroendebaserad. Och den bygger på långsiktighet och så vidare. Eh, vi har också en, en typisk kund i Sverige vill ju bestämma själv. Vill ju känna att beslutet var deras. Det är ingen som vill bli övertalad till någonting, utan man vill gärna bli eh, inspirerad till insikt och därifrån fatta nya beslut. Så det gäller ju att, att mina säljprocesser väcker de känslorna hos mottagaren för att det ska bli en framgångsrik försäljningsprocess. För gör jag inte det, ja, då kommer jag uppfattas som den där krängiga Ja, men hit med kardan och så en loska i handen. <laughs> och så, liksom, så här var den gamla bilsälja eh, då, då. Minuset å andra sidan då, med den svenska modellen skulle jag vilja säga, det är att den är långsam. Den, för företagare så betyder det oftast väldigt mycket stress. För det här med relation och det här, det, det tar ju tid. Så det finns en paradox där också. Vi, vi, vi ska skynda långsamt. Ja, det är ju jättebra när jag har käkat vatten i en månad. Liksom. Så det gäller ju att hitta en, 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 en gråzon där då, då, som funkar för dig. Det blir oftast mycket tidslöst. Vi älskar ju fika. Och jag vet att det finns de som tror att jag hatar mingel och, och nätverk. Jag gör inte det. Jag är bara väldigt noga med vart jag går. Och Det kan låta emellanåt att jag kan vara lite noschig med det. Men det är klart att man ska gå på nätverk och mingel om man har möjlighet och tid. Faran med det, och jag säger det återigen, om du går regelbundet till ett ställe och lägger två, tre timmar varje vecka och det genererar noll på sista raden ett par månader senare, då är inte det ett bra nätverk. Och jag vet att det är de som säger oh, men Michel, vi är inte är här för att sälja. Jo, du är där för att sälja. Du är inte där för att skaffa brevkompisar eller bygga lego. Du är där för att på sista raden skapa möjligheter. Det behöver inte vara att du behöver kränga och, och bete dig som en gris med dem. Tvärtom. Jag anser att det är tjänstefel att gå på massa mingel hit och dit och så skapar vi inte möjligheter tillsammans. Tänk vilka fantastiska möjligheter vi har när vi samlar x antal champions i ett rum, de sitter på nätverk, de sitter på kunskap, de sitter på massa dörrar som vi kan hjälpa varandra att öppna. Då kan vi inte hålla på och mesa på det i all evighet. Men det, det, det ska vi inte djupdyka i nu, det kommer i ett annat avsnitt. Pluset då, då med den här det är ju samtidigt då att det blir långsiktiga affärer. Det, det, det blir väldigt tydligt och transparent, vilket jag tycker är fint. Eh, det är oftast värdebaserad försäljning som blir det som man lyckas med i längden. Då då här. Och Det blir personligt. Eh, och liksom, it's not business, it's personal, skulle jag vilja säga är mer den svenska modellen. Då då. Eh, och Jag tycker det är bra. Jag, jag menar, bland mina närmare vänner idag, det har ju varit liksom via affärer eh, från början. Då då. Och det det tycker jag är coolt. Det tycker jag berikar och gör att resan som företagare bland annat är så rolig som den är. Då då. Så vad, vad ska vi säga med allt detta då? Jo, den amerikanska paradoxen på den svenska marknaden, eh, den är där om vi inte liksom aktar oss då och tänker till. Eh, för att hitta en riktigt, riktigt bra modell så behöver vi vara någonstans mitt emellan. Därför att en kombination av båda är utan tvekan det som kommer att skapa en kortsiktig process och en långsiktig process. Och du behöver båda. Det finns ingen business i världen som går och liksom, ja, men jag lunkar fram i, fem, i, liksom, i all evighet. Det kommer inte funka. Därför att hur det än är så lever vi i, en, i ett samhälle med extremt högt tempo. Jag menar kom igen, det är redan... Eh, augusti, liksom. det är snart september. Det går i 190 och om vi inte passar oss så har vi slösat enormt mycket tid. Så det gäller att vara medveten om de bitarna. Mina egna säljprogram till exempel, de är ju eh, skapade ut efter den tanken. Jag har jobbat med försäljning sedan jag var tio år gammal. Och jag har gått från liksom, att sitta på telefon, 100% provision, jobbat med alla de här olika grejerna till att liksom, åtta företag senare fått väldigt mycket insikt kring vad som fungerar och, och, och inte. Då då. Ehm, så det här, är, det här är någonting som jag absolut tror på och som jag absolut är övertygad om att tar vi tag i de här bitarna, vi studerar, vi, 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 vi dissekerar och vi vågar utmana eh, vårat egna då och kombinera, plocka russinen ur kakan och kombinera de olika processerna så hittar vi någonting som skapar riktigt, riktigt grym magi. Så vill du ha mina eh, liksom, tips och råd kring vilka böcker inom sälj och marknadsföring som jag tycker är högt aktuella idag, hör av dig till mig på Linkan så, så kan du få en skärmdump på det jag har i, i telefonen. Det eh, finns så mycket bra grejer, eh, men, men vissa saker är kanske mer aktuella än andra. Ska man ju också tillägga då. Och jag kommer att... Jag, jag tänkte nämligen så här. Jag, jag tänkte att jag skulle vilja kickstarta någonting här nu i, i höst för alla som är faktiskt med och berikar de här månaderna. Och det är nämligen så. Jag kommer bjuda dig som lyssnar på podden eller live här på LinkedIn. Jag kommer ha två stycken livesända sessioner helt gratis där vi ska snacka om försäljning, marknad och hur vi kombinerar de här två. Är det så att du vill vara med och du vill ha mer info om det, skicka ett meddelande till mig så ska du få länkar och hela eh, grejen. Då då. Så ska vi ha riktigt jäkla skoj tillsammans. Och Nu hoppas jag att det här eh, avsnittet gav en del värde för dig som lyssnar. Lite tankar, lite funderingar. Det här är en grym vecka. Jag hoppas att du eh, går ut där gör det bästa av tiden. Kom ihåg nu, vi har eh, ja, det är cirka en och en halv vecka kvar. Ingenting händer om inte du händer. Så se nu till att bara stanna upp lite. Titta, nu har du en hel vecka fram. Hur många ska du prata med? Hur många ska du interagera med? Vilket värde är det du ska skapa där ute för Guds skull? Och sitt inte och håll igen. Du är värdefull och du har någonting att erbjuda och det är tjänstefel av dig mot dig själv och din marknad. Att inte skrika ut. Och, och, och ge din, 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 ditt nätverk en del av det här fina du har att erbjuda. Men kom ihåg vad jag alltid säger, det räcker inte att jag vet det, det är viktigt att du förstår och vet det också och tror på det framförallt. Så nu går vi ut mina vänner och kick ass. se nu till att ha en fantastisk vecka. Vi syns igen snart, var rädda om er, ciao ciao.